Det är ett brett spektra som bombteknikerna måste kunna hantera. Nu har varit uppmärksammat så kallade pulverbrev eller försändelser med misstänkt fara för ämnen. Så har vi också haft en hel del skarpa sprängningar i landet, inte minst i Skåne då, som har tagit mycket av vår kapacitet. Jaha, nu ska du få prova hur det är att vara bombtekniker en liten stund. Jaha. Jag tänkte jag skulle utsätta dig för en övning som skulle kunna vara en övning för en av mina kollegor. Okej. Okay. Vi ska ifrån den här byggnaden som vi har in till oss flytta en granat. Läget är ju att vi vet inte statusen på den, alltså betraktar vi den som skarp. Jaha. Tills dess att vi kan motbevisa annat. Sen kommer vi att gå in med robot, hämta granaten och lägga den i vår bombvagn. Jag har varit bombtekniker sedan 2003. Så att lite drygt 10 år har jag hållit på som med bomber och granater. Det är spännande. Man lär sig nya saker varje dag. Dagen vet man ju inte hur den ser ut när man går till jobbet. Det kan hända vad som helst. Den kan ju kanske trigga igång. Det kanske är så illa så att den bara står och väntar på att få detonera. Och explodera? Ja. Ska vi gå in och titta på hur det ser ut? Tycker du det? Ja, visst. Då ska vi se till så att du får dra på dig en bombdräkt så ska du få leta rätt på den där. Okej. Vi hade här på hösten 2014 ett antal rån där rånarna placerade ut det som skulle uppfattas som sprängladdningar och lamslog hela Stockholm City. Och så blir det. Det blir avspärrat, det blir utrymme kvar i bombtekniken som ska garantera att det här hanteras på ett säkert sätt så ingen kommer till skada. Och att vi har ett system om någonting skulle hända så har vi omedelbara åtgärder att sätta in för livräddande åtgärder. Då ska jag hjälpa till att klä på dig för att det är nämligen inte det lättaste. Så du bara hoppa i här då? Ja. När man jobbar i bombdräkt så är det ju väldigt, väldigt jobbigt. Den väger ett antal kilon och framförallt om det är på sommaren så är det varmt. Man gör av med väldigt, väldigt mycket vätska. Oj, oj, oj. Det här är tungt. På din vänstra arm har du en styrpanel för fläkten. För belysning som sitter på hjälmen och även då för mikrofoner och högtalare som sitter där uppe. Hur mycket väger allt det här? Alltihopa väger ungefär 37 kilo. Och nu är det någon fläkt har jag. Ja. Och jag klarar mig med den luften där inne. Du har ingen annan luft att tillgå. Förutom turboknappen då? Nej, just det. Och ja. Var satt den någonstans? Den satt där. Ja. Och sen hade vi något här ja, också. Här också. Akta så att du klämmer fingrarna där. Så. Ja, så här brukar din arbetsdag se ut. Så där kan den se ut, ja. Smidig som ett kassaskåp. Jag skulle säga så här att om man inte tycker att det här är otäckt, då har man nog tappat fokus. Har man tappat rädslan för det, då börjar man bli farlig för sig själv. Då är det i skåpet där inne som det misstänkta föremålet står. Okej. Okay. Scenen är din. Okej, oj. Och du är med mig och pratar med mig sen. Jag är med dig. Vad är det? Ja, just det. Det är en granat. Och som du ser så står det en massa saker i vägen. Och vad ska jag göra? Så vad du ska göra är att flytta undan det som ligger framför så att vi kan köra in här med roboten och hämta granaten. Okej. Är det helt ofarligt här att bara liksom flytta grejer? Ja, det ska ju ske med försiktighet. Ja. Om den smäller av här nu, Lasse, vad händer då? Förmodligen så skulle den sprida en del splitter runt omkring och du är ju skyddad med bombdräkten så att du borde kunna klara just den trycket och det som är. Men jag skulle flyga iväg, eller? Förmodligen, ja. Ja. Det blir en tryckvåg. Ser man då om den är laddad eller inte? Om den är skarp eller inte? I den bakre delen så är det små hack. Ja. Man ser att den har gått genom ett eldrör, men det är omöjligt att säga statusen i övrigt om den fortfarande är fulladdad. Så ja. Det vi ska göra nu är att vi ska köra in med roboten, hämta den här och lägga den i vår bombvagn. Okej. Okay. Då går vi tillbaka så ska du få kanske få plocka av dig bombdräkten. Jag jobbade under det gamla stanärendet som var strax före midsommar. Man med bombbälte som gick in på ett kontor. Vi fick larmet och var på plats inom 25 minuter.
Det skedde ju förhandlingar och till slut så la man ifrån sig det bältet och kom ut utan bälte. Och då gick vi in och säkerställde så att det gick att hantera vidare sen. Det fanns inga sprängmedel i det. Vad händer nu? Nu ska vi köra ut roboten. Ja. Mm. Och du styr den här inifrån bussen? Ja. Det sitter ett antal kameror på roboten. Ja. Så att det är de som jag speglar här på skärmen. Om det är en misstänkt skarp laddning här då, blir man inte nervös och darrig på handen? Nej, man blir fokuserad, koncentrerad. Ja. Nu är det precision här. Det gäller att försöka att hantera situationen och jobba lugnt och metodiskt. Ja. Inte ha bråttom, utan då får det ta lite längre tid. Där! Fångad? Ja. Det gäller bara att köra ut den härifrån också. Den är ganska slät och halkig metall. Så att... Ja. Vart är vi på väg nu? Nu är jag på väg till bombvagnen med den här granaten. Där ställer vi ju föremål för att vi ska kunna transportera dem vidare till annan plats. Shit! Det som återstår nu är ju att stänga vagnen. Ja. Och till det har vi ju då en förlängningssladd med fjärrkontroll som man kan göra på ett säkert sätt. Ja. Eller också så stänger man vagnen med hjälp av roboten. Ja, för du vill inte gå för nära? Nej, jag vill inte gå för nära, men det är fortfarande öppet. Okej, nu är det lastat. Ja. Vad händer nu? Nu ska vi åka ut på en säker plats och destruera den här. Så det är dags då? Ja. Är du med? Ja, visst. Då kör vi. Här ska tändas! Tänd på det här. Det var inte mycket kvar här. Ja, det ligger en del här borta. Titta. Den har slagit sönder och rakt igenom. Så den är oskadliggjord den här nu då? Ja. Polisens bombgrupp finns i Stockholm, Göteborg och Malmö. De är 50 stycken. Leif, har du varit med vid någon händelse då man fått kalla in bombgruppen? Ja, ja. Det har jag varit i Sverige två gånger. Ja. Var det någon bomb? Nej, det är inte i något av de fallen. Men det var 9 av 10 sådana där. De är vad man brukar sammanfatta som falsk larm. Mm. Men de kan ju vara bombliknande, va? Och det är ju ingenting där du tittar med fingrarna för att se om det är bu eller bä, va? För att då kan det gå väldigt fort och några fingrar har du nog inte. Så det är det som är utmaningen för en bombtekniker, att alltid vara på tå? Ja, det är alltså det som gör att de har så låg skadefrekvens, det är då att de är väldigt noga förberedda och att de jobbar med mycket stor marginal, va? Mm. För att en gång på 10 kan ju låta lite, men det är ändå en gång på 10. Och då får man vara mycket noggrann även den gången. Mm. Deras uppdrag har ju faktiskt, antalet uppdrag har ökat. Men vad är det som är deras vanligaste uppdrag? Ja, det vanligaste uppdraget gäller sånt här som folk har bara plockat på sig eller fått av någon. Det är olika militära projektiler och sånt där, va? Granater? Ja, just det. Ja, ja. Man säger det här. Ja, projektiler, de innehåller då en sprängladdning. Och de har en militär användning. De ska avlossas med en kanon. Och de här ser ju hela ut nog, va? Nu kan de ju vara desarmerade ändå. Det vill säga någon har skruvat isär dem och oskadliggjort dem genom att ta ut sprängladdningen. Och då är de inte farligare än ett vanligt metallföremål. Men anta att de då fortfarande är laddade. Mm. Då kan det ju hända att de går av, och det kan ju åstadkommas på flera sätt. Dels genom att man knackar till då på tändhatten med en hammare eller motsvarande. Var kan man hitta såna här då? Ja, överallt, hemma hos folk. De använder dem som blomkukor eller prydnadsföremål eller gamla pappa som är officer och sådär. Han har samlat på sig sådana där. Och... Så det står i bokhyllan här? Till och från så händer det då att de inte borde stå där för att de faktiskt är skarpladdade fortfarande. Och då ska man ringa bombgruppen? Ja, då ska man ringa om man hittar något sånt där som man inte är klar över, så får de komma och hämta det. Och då gör de alltid på det här viset. Nu kan de få ännu mer att göra nu då? Ja, vars. Och det finns nog anledning till det, va? Ja. Men du, de här då? Det här är väl ändå den klassiska bomben som ser i filmer, ja, om inte annat. Ja, det är riktigt. Mät undantag. Ja. De brukar ju dessutom ha... Det här har vi en sprängladdning. Ja.
Och sen har du en utlösningsanordning här. Ja. Och det är två grejer som du måste ha. Oftast är ju, de här utlösningsanordningarna är ganska primitiva. Ja. Mest primitiva att du tänder på en vanlig stubin. Ja. Som antänder den här tändhatten, som antänder dynamitlar. De här som självmordsbombarna har, de brukar dessutom vara försedda med projektiler. Mm. Det vill säga att den här sprängladdningen ligger instoppad i ett antal metallföremål. Mm. Den enklaste varianten är en så kallad rörbomb. När man ser sånt här på film, då klipper de av sladdar och trycker av i sista sekund. Är det så det går till? Nej, det går inte till så. För att det som gör att den får den här att gå av, det är att man sluter den här strömkretsen så att den här själva tändhatten då, eller vad det är för någonting, klickar till så att säga, och laddningen exploderar. Och klipper du fel sladd så kan du mycket väl åstadkomma det. Så att man gör ungefär som man gör på filmen här. Va? Man tar hand om den här, för den till något säkert ställe och sen så låter man den detonera eller oskadliggör den på ett kontrollerat sätt. Va? Det vanliga är ju att man då man spränger sprängladdningen helt enkelt, eller skjuter sönder den eller något sånt där. Men om den är tidsinställd sån här då, och bombgruppen har långt för att komma fram? Ja, då kan det bli knepigt. Men trösten i sammanhanget, om vi pratar om Sverige, att de kända bomben vi har, de är faktiskt tekniskt väldigt okunniga.